Som Ulf sa så har jag varit sekunderad till Europol. Och när jag kom det jag skulle göra på Europol var att börja visa min presentation. Var att se om det fanns några speciella saker man kunde ta och dra nytta av när det gäller att driva en civil CERT, en icke-uniformerad CERT. Och vad man kunde ta med sig in i den uniformerade eller law enforcement-delen av att hantera incidenter. Så jag ska prata lite grann om det. Och det blir lite blandat sådär. Jag har egentligen ingenting som bevisar. Jag kommer bara att dra några saker som är observerade när jag var där. Så kanske vi kan ha en diskussion efteråt. Utan att göra... statistik ni läser, men intrycket man får det är att tyvärr, buset håller på att vinna på nätet. Den kriminella ekonomin på nätet ökar från år till år. Det är inte som så att vi betar av och blir bättre och bättre på att ta de här skurkarna som finns på nätet. Och då kan man ju fundera på vad det här beror på. Jag funderade lite grann på hur det kom sig att man som law enforcement inte var så bra på att lagföra de här människorna. Men det visar sig att när man ska lagföra en människa så är det en ganska allvarligt ingrepp i en persons integritet. Men man har tvångsmedel som polis, man får undan och sidosätta vissa rättigheter individer har. Det ska vara en kostsam process. Det ska inte gå lättvindigt att ta ifrån någon människa deras rättigheter. Det är en stor grej. Och då måste man ha respekt för hur det arbetet sköts. Och det måste skötas enligt bokstaven. Man måste vara säker på att det är likadant för alla och så vidare. Och så tänker ni på hur den generiska internetbusen funkar. Är det kostsamt för internetbusen att vara en ny buse? Om vi tar en, hur många tiotusentals finns det till? Så att där är det tyvärr som mitt intryck i alla fall när jag var där är att det var väldigt systemet för att sätta de här människorna bakom lås och bom var lite för långsamt och lite för tungrot. Vilket är synd. Därför att det kan vara som så att man kanske inte behöver sätta dem bakom lås och bom. Man kanske inte behöver lagföra varenda person. Det kanske räcker med att frånta om dess möjlighet att agera på nätet. Jag kommer tillbaka till lite grann hur jag tror att man skulle kunna ha gjort det. Men man ska, kanske, polisen kanske behöver släppa det här, som jag upplevde det där i alla fall. Det var många diskussioner som handlade om att man var tvungna att få någon dömd. Man kanske kan göra på ett annat sätt. Man kanske kan arbeta mer med den förebyggande verksamheten. Sen gäller det CERTar. Det här är min bild av CERTar. Kan ni läsa det här? Den röda bubblan är CERTar, Computer Emergency Response Teams. Det visar sig att jag älskar CERTar. Det är nästan det roligaste jag gjort på hela mitt liv faktiskt att jobba med CERTar. Det ska vi se. Så här. De har funnits sedan 80-talet och de utvecklade en sorts gruppkänsla. Det var mycket frivillig arbete och mycket best effort och liknande. Att man skulle göra så gott man kunde och om du får min bästa ansträngning så får jag din bästa ansträngning en annan dag. Och det är väldigt informellt, det är väldigt snabbt, mycket, mycket närmare sättet som incidenterna sker på nätet. Men kruxet är ju att nu har ju hela vårt samhälle mognat till en grad att människor som behöver hantera incidenter på ett strukturerat sätt, det behöver vara en del av krishanteringen för ett samhälle att hantera IT-incidenter. Då är den här lite snabbfotade och lite informella sättet att arbeta, det håller inte riktigt. Folk vill ha en del förutsägbarhet i vilken kvalitet de får när en incident blir hanterad. När kan jag förvänta mig att jag får ett svar? Vilka lagar följer när du gör det här arbetet med incidenthanteringen. Och där är det lite knöligt ibland med i synnerhet den akademiska världen som många CERTar har vuxit fram ur. Att man vill inte jobba på det sättet. Och tvingar man dem att jobba på det sättet så tar man ifrån dem deras konkurrensfördel till många delar. Så att det finns ett glapp här emellan hur man kan jobba då. Sköna hippisar, eller hur? Ja, men det är lite bättre än så, men det är fortfarande en fråga man måste hantera. Ni får gärna, jag har bara 10 minuter, ni får faktiskt inte avbryta mig idag. Vi säger inte så, vi brukar säga att ni får avbryta, men det får ni inte idag. Jag nämnde lite kort då, när jag jobbade nere på Europol så är ju närvaron av EU högst påtaglig som ni förstår, det är en del av arbetet där. Och två stora faktorer som jag ser det för incidenthanteringen i Europa. Dels har vi ENISA som är Ulf jobbar åt och sen har vi den här CERT-funktionen inom EU
myndigheterna som heter CERT-EU. De här två är viktiga spelare därför att de bär mycket intresse, mycket mediatid, mycket pengar och uppmärksamhet ifrån de människorna som styr i Europa. Men Enisa, som ni kanske vet, hur många har hört Enisa tidigare här? Ja, okej, bra. Då får ni min personliga åsikt. Min personliga åsikt är att från början hade de ambitioner att vara någon sorts operativ funktion i Europa, vilket inte gick alls. Och istället så svängde de om till att vara en funktion som finansierar och levererar bra övningar, bra utredningar och bra dokument. Och det gör de fantastiskt bra. Jag är grymt imponerad av deras arbete, måste jag säga. När de väl släppte den här lite operativa handgemängsbiten, då blev det mycket, mycket bättre. Och det som jag fick... Det jag tog med mig från det här arbetet just när det gällde att få sy ihop law enforcement och privat incidenthantering, det var att Enisa förstod nog båda sidorna men kanske inte var jätteduktiga på att tala till båda. Det var lite synd. De arbetade mycket med att leverera de här väldigt bra utredningarna och övningarna. Då. Sen har vi CERT-EU. Hur många av er har jobbat med dem? Hur många känner Freddy här inne? Ingen känner Freddy. Du känner Fred, det är bra. CERT-EU är någonting så pass intressant som en intern CERT för EU-myndigheterna som faktiskt pysslar med att hantera incidenter där. Alltså de jobbar operativt med data där. Och nu kan ni fundera lite grann på vad det kan tänkas innebära. Jag såg hur de fick en väldigt snabb utveckling när det gäller uppmärksamhet och framförallt fick de vara med och sätta standard operating procedures, som man ska kalla det för. Varför det? Jo, det är för att det här är de personerna som våra högt uppsatta EU-politiker interagerar med. Det är de här människorna som löser deras praktiska problem om dagarna. Så när de har ett rent praktiskt problem som hindrar deras verksamhet eller utgör ett hot för deras verksamhet, så fick de hjälp av de här individerna. Och jag vet inte hur ni ser på saker och ting, men oftast kan man väl säga att brandmannen som kommer att släcka kåken får mer kärlek än brandskyddsingenjören som designade utrymningsvägarna och liknande. Det är inte så konstigt. De här människorna tror jag kommer att bli väldigt viktiga framöver. Jag tror ingen sitter och kör en debugger i den där lokalen till exempel. Vad tror ni? Jag tror inte det. Det är min gissning. Right. Sen har den här presentationen gjorde jag i och för sig i ganska nyligen. Igår, eller i morse om man ska vara riktigt ärlig. Men i alla fall, jag tänkte prata lite grann om intelligence. Våra underrättelsemyndigheter. Och på den här inledningen här så förstod jag att det är en ganska känslig sak att prata om här. Min känsla utav när det gäller hur law enforcement och hur civila funktioner som CERT får tillgång till underrättelsematerial är att det relativt sällan, måste jag säga, är vad man skulle kunna säga information som man kan agera på med detsamma. Du kan få en underrättelse som säger att det finns goda möjligheter för att det blir en överbelastningsattack till helgen ifrån någon. Det är säkert helt korrekt, men frågan är vad man som en incidentresponsfunktion ska göra på det. Och ännu värre, vad ska du som kanske polisman göra åt det? Ska du gå ut och haffa någon på vinst och förlust? Nej, det gör du ju inte, utan du måste ju vänta tills någonting faktiskt har hänt. Så att jag är mindre bekymrad över interaktioner mellan underrättelsemyndigheter än vad jag, och den övriga delen av incidenthanteringen än vad många andra kanske är. Riktigt så här tyst hade jag inte förväntat mig att det skulle vara. Vänta ni att jag sa att det finns ingen poäng i det. Jag försöker inte resonera runt någonting. Jag bara delger lite sådana observationer jag gjorde under den här tiden. Men det finns några sätt man kan samarbeta på. För mycket av problemen, det kommer inte vara det som är problemen så snart, men verktyg är en väldigt viktig sak, hur man arbetar. Och nu vill jag att ni ska fundera på hur gör två organisationer som inte får utbyta information med varandra på grund av någon lagtext. Vad gör de för någonting? Vi får inte byta personlig information med varandra. Jo, man använder samma verktyg, man konfigurerar dem på samma sätt och man riktar dem mot samma öppna källor, eller hur? Då får du ut samma svar ur verktygen. Och det finns ingenting som hindrar rent legalt att du utbyter systemkonfigurationer med dina vänner. Det går jättebra, det finns ingen personlig information i det. Och det är det här som gör att just att CERT-verksamhet är... Minst ur mitt perspektiv, väldigt kraftfullt när det gäller att dela verktyg. Om man delar verktyg med varandra och sen så applicerar man de här verktygen på samma sätt på de datamängder man har, då får man jämförbara resultat. Nu har jag beskrivit hur man kringgår det här förbudet att dela personlig information. Så ni förstår, det upptar en ganska stor del av en incidenthanterares vardag. Hur ska vi kunna hjälpa folk när vi inte får prata om dem?
Och då kommer vi till egentligen det som är min favorit, pet peeve som jag brukar säga, det som jag tycker är jobbigast i det här. Det finns egentligen inga praktiska problem, det är vad jag tog med mig från min korta tid på Europol. Det finns inga praktiska problem att lösa här. Det är jättebra, det är rätt människor, rätt expertis finns tillgänglig. Man har de fysiska kommunikationskanalerna upprättade, det finns tillgång till personal, utrustning, alltihopa. Det finns bara juridiska problem i att lösa de här problemen. Det är ganska enastående, eller hur? För tanken var ju att man skulle använda de lagar som fanns för att skydda människor och se till att det inte blev dåligt. Som jag började säga, det är en ganska stor sak att sätta dem bakom lås och bom. Men det, om man tittar på hur en civil myndighet och en polismyndighet får byta information med varandra så visar det. Jag blev väldigt förvånad. Det är väldigt lite information som får utbytas mellan de här två. Det har att göra med att en civil cert inte är vad som kallas för en competent authority. Alltså man är inte en betrodd egentligen auktoritet på sitt område att kommunicera. Och i en del lägen är det så pass illa till och med att inte ens, och det här var ännu mer förvånande för mig, Europol. Law enforcement-människorna, de får inte ta emot information från vem som helst. De får inte ens lyssna på vad folk har att säga. Så jag hamnade i en situation där det var ont om information. Snarare än det som kanske en normal cert lever med idag. Det är att det finns för mycket information. Det är som att försöka dricka från en brandslang normalt sett. Va? De här människorna hade brist på info istället. Det var helt förvånande. Avslutningsvis då, eftersom jag får se att jag får en 2 minuters varning här. Operatörerna. Jag måste faktiskt dela ut en känga här. Det är de här människorna som orsakar problemen. Krasst. Hur många jobbar åt en operatör här? Törs ni erkänna det? Nej, det är ert fel. Ja. Saken är den att vad är det som orsakar det här problemet? Jo, det är att operatörer, som jag, om man ska förklara det ganska enkelt, operatörerna vill inte skriva terms and conditions som gör att en tekniskt kompetent annan instans än law enforcement får gå in och säga att nej men hörru, nu har du någon typ av dålig aktivitet på ditt nät. Nu ska du strypa den personen. Nu ska du strypa den personens access. Det vill inte de skriva för att kunderna tycker inte det här är något trevligt att läsa. Och framförallt blir kunderna ganska sura när deras maskin blir strypt. De märkte ju inte ens att de hade en bot på sin maskin. Va? Operatörerna vill inte skriva in det här i kontrakten med slutkunderna. Till exempel en civil cert som CERT-SE får gå in och strypa access för en given individ och strypa kanske ett problem som finns där. Och vad händer då? Jo, då eskalerar vi automatiskt det här till en nivå där det måste till tvångsmedel för att få göra någonting åt saken. Plötsligt måste man ta den här extremt dyra resursen, law enforcement, som får bryta kontrakt för att skydda oss alla. Måste man använda den för att stoppa den här attacken som en vanlig civil cert hade kunnat åtgärda direkt. Ser ni problemet där? Det är väl det som jag tycker var allra starkast när jag tog med mig därifrån. Då. Jag tror jag stannar där. Tack så mycket. Vi tackar Stefan för den här väldigt spännande inblicken i hur det är att vara med och starta upp en organisation och vad de praktiska problemen är. Vi hörde mycket om problem. Jurister, operatörer som inte är så villiga att skriva bra avtal på det sättet. Politiker som inte är så kunniga. Säkerhetstjänster som kanske inte funkar exakt på det sätt man tänkt sig. Men om vi ska ta fram några ljuspunkter här. Kan du utifrån din erfarenhet, vad var de ljusaste punkterna i det du lärde dig? Ja, det blev lite svart, jag är ledsen för det. Ingen som jobbar i säkerhet som är en glad och positiv människa, eller hur? Akta nu. Här, försiktigt. Staket behöver vi kanske. Positivt, ja, men det finns goda exempel. Vi har flera certar i Europa som har fungerat otroligt bra. Vi har ju våran vän från Holland här som jobbar med, där har de en funktion som heter, ja, nu ska vi se vad vi kallar det för då. De har ett cybercenter som är väldigt väl integrerat där sitter folk tillsammans och arbetar. Det visar sig att den fysiska närheten hjälper stort när det gäller att brygga kulturella skillnader. Vi har ett gott exempel i Finland där den finska certen sitter inom finska post- och telestyrelsen. Och där var de med och skrev lagarna som styr deras verksamhet. Fantastiskt bra. Väldigt snävt men ändamålsenligt. Schweiz, certen där gick ifrån att vara en akademisk cert till att bli ägd av myndigheterna.
Och det visar sig att de har förtroende nu i båda lägren och hanterar det på ett väldigt pragmatiskt och bra sätt. Så det finns många goda exempel, och CERT-SE naturligtvis tycker jag ju själv är det bästa exemplet på hur man ska göra det här på ett med väldigt fingerspitzgefühle. Det är ju helt neutral i den frågan. Absolut, fullständigt. Ja. Vi har tid för en snabb publikfråga innan vi sen har en uppsamlingssession i slutet. Man får bara frågan om man pratar i en mikrofon. Ann-Marie springer omkring. Är det någon som vill ta en snabb, kort, enkel fråga? Då väntar vi med det. Får vi tacka Stefan igen. Tack mycket. Välkommen tillbaka senare. Tack. Och så får vi be Ann-Marie. Tack upp.